Hej och välkomna! Idag ska jag laga bål. Jag ska nämligen ha fest och då ska jag tillaga bål. Det här är ingredienserna. Apelsiner, äpplen, päron, persikor, socker, citronläsk, vin, brandy eller konjak och sen kanelstänger. Jag ska börja med att lösa upp 6 matskedar socker i 8 matskedar vatten på svag värme. Då har sockret löst upp sig. Då låter vi det svalna en stund. Nu ska jag pressa saften ur 5 apelsiner. Och spara det till senare. Resten av apelsinerna ska vi skiva och lägga åt sidan. Nu är det dags att skära frukterna. Och frukterna ska skäras i 2 cm bitar. Thank you.
Okej, då har det blivit dags att blanda till bålen. Först ska jag göra den med alkohol. Börja med vinet. Fortsätter vi med sockerlaget. Citronläsk. Sen tar vi då den pressade apelsinen. Konjaken eller brandy. Så fortsätter vi med frukterna och kanelstängerna. Stoppa in några kanelstänger. Och hälften av frukterna. Sådär. Då ska jag sätta det på kylning tills vidare. Så då sätter jag på locket och ställer det i kylskåpet. Okej, nu ska jag blanda till den alkoholfria bålen. Börja med hallonsoda. Fylla på mer sen om det blir plats. Sen tar vi citronläsk, sockerlag, pressade apelsinen, frukterna, kanelstänger, fyller på med mer apelsinsoda. Sen tar vi apelsinskivor, jag glömde stoppa apelsinskivor i den alkohol alltiga varianten, så jag ska göra det nu. Med den här sätter vi locket på. Så ställer jag det in i kylskåpet för kylning, den också. Mm, jättegott. Vi ses.